Hey, och välkomna till en ny video. Ja, oh, det är typ ingen video, men jag tänkte bara visa. Jag har hackat Roblox. Kolla, hur många pengar det är Robux. Du har på att save oss nu. Det var tryck på get Robux. Så får jag. Jag drack så hela tiden så fick jag så många. Jag kan få ännu mer. Men jag tänkte bara visa det här. Hej då!